Tjenare, välkommen till Gräsklipparmannen. Idag är det fredag äntligen och klockan är 1:20. Då börjar vi med en klippare, en klippo som är från 80-talet. Men det här tråkiga, man drar rätt upp så. Tycker jag är skitjobbigt att dra, men det var ju så på den tiden. Nu har vi då alltså en klippo från 80-talet just med den här motorn. Det finns ju säkert tusentals ute. Och den här startar inte överhuvudtaget. Den är inlämnad för att starta ej, motor är lös. Ja, den är lös. Den är ju bara att dra dit då, va? Men innan vi gör någonting så ska vi se verkligen så vi får igång den. Vad det är för fel då, va? Men vi kör på. Så vi kollar först om det är soppa i den. Jajamän, det är det. Luktar okej. Det är aspen, känner jag direkt. Ofta så tömmer jag ut soppan, men först vill jag ju verkligen kolla så den inte går igång. För ibland så lämnar de in grejerna så går de igång. Så jag ska dra några drag här då. Så det sätter vi en full tjock. De är ganska lättstartade, de här motorerna. De brukar gå igång nästan på första eller andra draget. Så den här är helt stendöd. Det kan vara gnistan eller bränslet. Förmodligen då, va? Men jag tror nästan vi kollar bensin. Det känns som det är bränslet. Vi kollar det först i alla fall. Så de här gamla tändspolarna håller ju evighet, va? Alex, du kan hålla i stolen där, annars kan jag då se vad du får stöd. Men vi plockar väck här så ser vi hur det ser ut här. Du har ju 49 15 88, det är det vanliga filtret. Det här vet jag inte vad det heter, men vi kommer byta ut det sen och så sätta det där uppe. Numret på det. Men de här är lite längre än de vanliga. Då ska vi se, vi börjar med choken. Kolla verkligen, för de är en svin. Alltså funkar inte choken, då startar de inte överhuvudtaget. Så vi kan ju kolla hur choken. Om du lyser, den funkar inte överhuvudtaget. Det här. Om du går om mig där. Där har du spjället. Så när jag chokar nu så ska det ska stängas så här. Händer ju ingenting. Så jag tror att vi har hittat felet där redan så snabbt. Vi skruvar isär kopan där. Storlek nummer 8. Han kanske ligger en råtta där. Nej. Han har sett så mycket spindlar och grejer under de här åren som han... Så ser det ut i alla fall. Och choken funkar inte överhuvudtaget. Man kan se här, om du tittar noga där. Vi kan se om vi gör så här. När man drar där så ska den spjället trycka på den där så det stänger där. Det är jävligt viktigt. Vi ska se om vi kan tvinga den. Nu sätter vi den här, nu provstartar vi så ser vi om det kan vara det. Då blir det en ganska kort video så här. Men jag vet att funkar till choken, då får ni inte igång dem. Det är helt omöjligt. Så där du. Skitbra. Och så bara göra ordning det. Kan hända att vi får byta ut vajern och det. Vi får se. Men jag tror att vi räcker att smörja det bara så kommer det fungera. Så. Ja, det var ju skitbra det här. Då ska vi se här. Då börjar vi blåsa rent där innan vi var smörjade. Täcker vi hålet. Så. Jag ska ha lite belysning där så jag ser det. Jag byter packningen där också. Ja, det är vajern som är... Det är här det går trögt, inte. Så ska in med lite 556 där.
på en sån här maskin, en gammal maskin heller. De vill ju inte lägga så där jättemycket pengar på detta, va. Så vi försöker göra det så billigt som möjligt till kunden. Ja, det blir betydligt lättare. Det blir det. Jag ska föra ner det där i. Olja där också. Det kan vara bra att köra ner olja i det. Jag gillar ju förr i tiden när de hade ju mitt på slangen så hade de en sån smörjnippel. Så man kunde bara öppna en kork. Och så sprayar man där. Det var jävligt bra. På cyklar och grejer. Men det känns ju som den börjar reagera nu. Och rysa i förgåsen. Man ser att det börjar att dra där. Ser ni det? Men det här måste vi få fungera. Den måste stänga det, annars kommer vi inte kunna starta den. Så vi börjar med att justera vajern istället då. Så den drar lite hårdare där. Då drar ni ner den på 0. Den. Så ser vi är och sträcker den här gamla vajern lite grann. Så. Nu ska vi se om vi får lite mer fart där med. Så. Vi ser vad som händer. Eller nå fan inte den ändå, vet du. Nej, jag gjorde fel håll. Det ska jag se här. Förlåt mig. Ska fram med den. Ska putta framåt. Jag ska se här. Det hade ju känts bättre att byta den vajern tycker jag, men så. Så, kolla, nu stänger den. Det är jättebra. Så på med lite olja här nu. På stag och lite sånt där. Det går lätt här. Tänk på att det är en gammal maskin sedan 80-talet. Ingen aning hur de har skruvat med de här åren. Men det ser ut som det är originalvajern. Det är helt otroligt. Den är jättebra. Funkar kanon. Så vi ser om det funkar i verkligheten också då. Bort med lite skit där. Sen byter jag ju givetvis. Jag byter ju lite luftfilter och tändstift och lite sådana grejer. Kollar olja gör jag nog. Fast de inte har sagt det så kollar jag olja. Kan det vara lite olja i den eller det kan vara helt klart eller ingen aning. Men vi kommer ju komma ut med massa olika maskiner nu. Det finns ju spellista också där det står handgräsklippare, olika modeller som inte startar. Det här är ju en bland de här då. Om vi får ordning på denna. Sen kanske det kommer en stiga nästa vecka och några andra klipp med olika. Vi lägger inte ut samma fel nu utan det här blir ett fel. Nästa gång kanske det är tändspolen, nästa gång kanske det är förgasaren eller någonting då. Så inom ett år så ligger det, då har vi flera 100 maskiner ute va. Kolla hur mycket olja det är i den. Ingenting. Det får vi fylla på åt kunden. Det vill jag gärna göra innan den startar här nu. Så vi fyller på cirka en handliter. Får vi säga ajabaja till kunden sen. Ja. Ställer in den på ändras lite. 2 3 4 5,4. Det blir bra. Nästa väg. Kollar vi nivån.
Skruva ner stickan så vi får rätt nivå. Försiktigt. Den ligger lite över där, men... Ja, men det är okej. Den ligger lite över. Så en halvliter blir nog bra i dessa. Men nu är det är ju någonting. Antingen struntar han ju fylla på olja eller så läcker den ut eller någonting. Men vi ska ta och kolla på det senare där. Men nu kollar vi om den startar. Först så. Såpet stänger. Det går ju riktigt bra. Oavsett vad det är för bensin i så suger jag alltid ut bensinen. Och det kommer jag göra nu med. Och blåsa rent tanken. Jag kommer fylla på olja, det gör jag nu. Och jag kommer och smörja lite till här. Men det här var jättebra. Då vet ni det. Har ni en sån här modell som inte startar, då kan det vara chocken. Då vet ni precis hur ni ska göra. Skulle det vara så att vajern är körd, så finns det ju liksom, de här finns inte att beställa längre, utan då får man ta en universalvajer, eller vi har ju metervara, vi kan tillverka våra vajer, men det tar vi också en video på hur man kan göra en vajer från början till slut med olika ändar och allting då, va. Men och så en sak till. Alex är ju fortfarande sjuk, men han är här och hjälpt med att filma idag, och så fyller han år också, 33 år, så stort grattis till dig, Alex. Tack du. Ja. Snart är fjärden. Ja. Så glöm inte att prenumerera, gilla och släng vägen, ta en kommentar och ha en riktigt god helg. På måndag, då kommer den här. Då ska vi visa hur vi fäller aggregatet på den, för det är några som har frågat hur man fäller upp det. Och hur man servar den här maskinen. Ha det bra, säger vi hej.